Screencast-O-Matic är en väldigt smidig webbtjänst som låter dig gratis spela in vad som händer på din skärm samtidigt som du berättar om det. Och det är suveränt om du till exempel ska göra en guidning om någonting. Screencast-O-Matic kan vara lite småmäckigt precis att komma igång med. Men när du väl är igång så är det så värt besväret. Du börjar med att gå till Screencast-O-Matics webbsida. Och sen så klickar du här där det står Start Recording. Och då kan det hända lite olika saker. Och på min dator här nu så står det att jag måste tillåta Java. Så jag klickar på tillåt här uppe. Och sen så klickar jag på tillåt och kom ihåg. För det kan den gott komma ihåg att jag vill kunna använda Java. Och nu snurrar det lite igen. Och sen står det efter en liten stund att jag behöver Recorder Launcher. Alltså inspelningsstartaren. Så då får jag även klicka här på att ladda ner laddaren. Och jag får välja att spara den här filen. För nu behöver jag alltså installera den här Recorder Launcher. Eftersom det här är Firefox så hamnar den här uppe på neråtpilen. Hade det här varit Internet Explorer eller Chrome så hade jag istället fått ett meddelande i nedankanten av skärmen om att den var sparad. Men jag har hittat min installationsfil så jag klickar att jag vill köra den. Och hela det här mecket det ska jag ju bara behöva göra en gång. För sen ska datorn komma ihåg det här. Och när jag nu kommer tillbaka till webbsidan så står det här Try again. Och då kan det bli så här att jag får upp en fråga om vilket program jag vill använda. Och det är ju rätt korkat av datorn för jag installerade ju precis den här lilla Recorder Launchen. Men nu måste jag även bekräfta att det är just Recorder Launch jag vill använda. Så jag bockar i där och klickar OK. Och nu är jag igång. Och det här kommer ju alltså då gå mycket smidigare nästa gång. I den här gratisinspelaren kan jag spela in max 15 minuter. Och det är alldeles utmärkt, för längre än så behöver sällan en guidning vara. Sen får jag välja vilken mikrofon jag ska använda. Och som du ser av att det rör sig här så förstår jag att Screencast-O-Matic har själv hittat en mikrofon. Men om jag vill kolla det, för jag har nämligen kopplat in en USB-mikrofon och jag vill gärna använda just den. Så klickar jag på pilen och så väljer jag just den mikrofon jag vill använda. Och det är precis den här jag vill ha, så jag klickar OK. Den här rutan nu, den visar ju alltså vad jag kommer att spela in. Och det jag behöver göra nu det är att se till att det jag vill visa passar in i rutan. Så jag tar och klickar här bak och jag har tänkt att jag ska ta och visa en tjänst som heter Today's Meet. Så jag skriver in det och sen tar jag mitt webbläsarfönster och drar ihop det så att det blir precis lagom stort för att passa in här. Och när det passar in perfekt, då är jag redo att starta min inspelning. Och startar inspelningen, det gör jag helt enkelt genom att klicka på Rec här nere. Då kommer Screencast-O-Matic och räknar ner så att jag ska vara beredd. Och sen är det bara för mig att börja prata. Today's Meet är en praktisk tjänst för dig som vill ha en chatt. Skriva sitt namn och klicka på Join så kan de vara med och kommentera. Och där tog jag upp min Screencast-O-Matic och klickade att jag var klar. Och då ser du att jag har fått min inspelning här och jag kan provtitta på den. Today's Meet är en praktisk. Och sen har jag tre olika val att göra. Jag kan välja att ladda hem den som en videofil. Och det är det jag oftast brukar föredra för då kan jag ju själv bestämma var jag ska lägga den sen. Så jag klickar på Save as Video File. Och då ser jag att det kommer att bli en MP4. Jag kan ju ta och välja ett annat filnamn än inspelning 2. Jag vill att den ska hamna på skrivbordet, det är jättebra. Det här med Highlight Cursor, det är om jag vill att min muspekare ska vara inringad så att man ser den eller ej. Och jag tycker inte det är så snyggt så jag väljer Just Cursor. Och då såg du att den lilla gula ringen som var här förut försvann. Så jag klickar på Publish. Och då ser jag hur den här filen laddas hem till min dator. Och nu är den nedladdad till min dator. Och om jag nu vill så skulle jag kunna redigera den i något program som klarar av att redigera MP4-filmer. Till exempel gratisprogrammet Movie Maker för Windows eller iMovie ifall jag sitter på en Mac. Och när jag är helt nöjd med min lilla guidning, då laddar jag upp den och publicerar den på den plats som jag själv väljer.